Hallå, välkommen tillbaka till Survival Stories. Och alla mina manapooler. Hur många som helst. Och hur många spark som helst. Och det är ändå 150 frames per second. Så det här funkar mycket bättre än de där andra spreadersna. Det är bra. Den här dock töms fortare än den hinner fyllas på. Så det här måste vi göra om på något vis. Får man nog sätta en dominant här som drar från dem där, tror jag. Vad ska jag göra? Och sen upp dit på något vis. Vi får se vad vi gör. Men det skiter vi idag. För idag ska vi tillbaka till Twilight. Och i Twilight. Vi ska slay the Hydra. Hell Hydra. Och jag tror att det räcker med att vi har den där med oss. Vi kan skjuta lite pilbåge på honom för skojs skull. Vi kan behöva lite mer man. Nej, jag tror inte att vi behöver det. Jag tror faktiskt inte det. Så att vi gör så, så gör vi så, så gör vi så. Silver arrow. Food. Torch eye. Mina facklor börjar ta slut. Nej, jag har en lite till där. Ja, men det blir bra. That will be good. Let's slay some Hydra. Oops, jag har inte satt igång timern. Så. Let's go and slay some Hydras. Just det. Oui. Ursäkta mig nu. Då ska vi se. Var kan vi tänka att hitta en Hydra då? Det ska vara så här, och den där ska bli spännande. Och den där ska bli spännande. Det ska vara ett svamp, va? Så här rött svamp. Det har jag faktiskt inte hittat någonstans. Så att om vi åker till höger här då, eller vad heter det? Det heter västerut. Häråt ska vi se. Ska vi se vad det kan bjudas på. Det börjar regna, men det hörs ingenting. Det är skönt. Där kom ljudet. Där har vi mer än naga. Undrar om det finns någon naga här. No, den är slain. Vi får väl göra så att jag åker runt och letar efter en Hydra. Och återkommer helt enkelt när vi har en. Oj, kom igen servern. Det blir ingen in, va? Nope, det är bara jag. Klockan är 10:30 på kvällen. Så då brukar inte ha oss någon annan inne. Nu ska vi se, här har vi ett sånt här stort Hollow Hill. Men det skiter vi. Det har vi inte tid med just nu. Nej, vi verkar inte ha någon tur att hitta någonting direkt här. Så att, titta, naga. Är den uppätande? Ja, hej, titta, där är det. Coolt. Men jag behöver inte den. Så vi låter den vara. Det är kanske någon annan på servern som vi slår gärna. Här, titta, nu. Vad är det här? Firefly Forest. Det är precis det vi ska ha. Oak Savanna. Firefly, det var inte det. Det var kanske en savanna då. Jag vet inte exakt vad den där hydran håller till, vad ärligt talat. Jag vet bara att det är ett stort kulle, men jag för mig att det är mer rött. Det är inte en sån där kulle. Att marken är mer röd färgad. Jag för mig. Men jag har inte sett det någonstans. Jag vet att
Nej, jag vet faktiskt inte. Undrar om det är någon som har slagit ihjäl en hydra. På den här serven. Och tittar den till Mace. Men det skiter vi. Det skiter vi. Den har vi redan röjt. Här. Titta. Vilken tur. Vad heter den? Den heter Firespomp. Ja, det var något med eld i alla fall. Det visste jag. Och där nere har vi någonting. Vad är det för någonting? Hello guys. Ooh. What are you guys? Har vi... Ja, då har vi. Här, titta. Vad var det för någonting? Ah, sådana hade vi redan. Gud vad tråkigt. Jo, de där är häftiga. Sådana vill jag ha. De här. För de sprutar eld. Lite random. Wait, what? Vad är det för den? En spade. Okej. Okay. Ser du? Så där ser det ut. Det är skitcoolt ju. Så sån ska det vara. Ta två stycken. Men det måste finnas en kulle här någonstans. Ja, så regnar det. Ah, här är kullen. Finns en hydra? Nej. Jo. Jajamän, där har vi en. Coolt. Backa. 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 Vi behöver... Fast den där kanske är bättre förresten. Den är bra mot eld, nämligen. Ja, skitsamma. We go in for the kill. Holy crap, vad det gjorde ont. Okej. Han tog inte alls mycket skada, men det gjorde jag. Vilken är det? Man ska skjuta på den som gapar, va? Men det är ingen som gapar. Hallå? Ja, nu gjorde han det bara därför. Missar ju bara. Det här gick inte bra. What? What? Tar ingen skada alls. Såja, ett huvud borta. Åh, vad lite skada han tar. Okej, okay, he's pissed. He's pissed. Oop, I'm burning. I'm burning. Så där, och så tar vi den huvudet här nere. Kom igen. Men då var jag tog skada i början där, för att nu tar jag inte mycket skada alls. Så, tar vi den. Jag verkar ha mycket mana kvar också. Livet är kvar, bra. Så ja, bra. Där försök den. Hydra Slayer. Ja, men det var inte svårt. Nice. Easy peasy. Vad fick vi då? Lemon squeezy. Vi fick ingenting. Wait, what? Ja, där är grejen. Hydra Trophy. Och så fick vi Fury Blood. En Epic Shader. Och Hydra Chops. Då ska vi kolla, vi åker in här så att vi slipper ha regn på oss. Vi har inte regn. Så. Så tittar vi på achievements och då ser vi här att wield a fury tool or weapon while wearing at least one piece of fury armor. Okej. Okay. Show down on some overpowered hydra meat when your food bar is empty. Okej. Okay. Gör vi det lite senare. Och nu ska vi... A touch of hydra blood in your eyes makes you resist the blindness curse of the dark forest. Oh, skit in dark forest. Claim your title by placing a trophy on the pedestal of the dark forest ruins. Okej. Okay. Det betyder att vi ska hitta
en Dark Forest. Och vad är vi? Där är vi. En Dark Forest. Har vi där? Oj, här var en jättestor Dark Forest. Ska vi ta den? Är den i närheten av där vi börjar? Portal. Ja. Kan ju vara. Det kan ju vara någon som. Ja, vi åker ut i hållet. Det är inte säkert att någon har varit där. Finns någonting här med vi ska ha? Nej. Nej. Det kan jag inte tänka mig. Oh, kolla här. Massa rocket creepers. Vad är det där för någonting? Ja, det är en sån där. Och där är en sån där konstig. Varför kommer de ifrån? Den är skitmärklig. Supermärklig. Fanns det någon här också? Där. Så, från är skitcoola att ha. Kan vi göra lite pyrotekniska grejer hemma. Åh, den där är bra. Whoops, sen så. Det är inte kloka. Smoking block. Firejet. Oh, det är olika. Aha. Häftigt. Ja, det är ett smoking block. Aha, kolla vad coolt. Wow, det där lät läskigt. Just det. Det där ska vi göra. Vi har ju de här. Raven's Feathers. För om vi gör ljus på dem så kan vi nämligen inte göra en pilbåge. Här, en sån där. Torchberries och glowstone. Pass på. Det är nästan så vi ska göra en sån här karta. Vi gör så. Vi sticker hem. Vi sticker hem. Vi sticker hem. Kom igen. Hem. Vi kan hem. Vi drar tillbaka hit snart. Alldeles strax. Så, för vi ska nämligen göra så här. Så, och då sa vi ljus på den. Nej, det kunde inte göra. Feather. Angelic. Nope. Raven, där. What? Raven's feather. Cool. Vi ska nämligen göra en magic map focus. En sån. Oh, coolt. Slänger vi in de här grejerna, för de behöver vi inte just nu. Hydrochops behövs inte. Soul vial. Spadar skiter vi. Färgträ skiter vi. Potion of healing tar vi. Golden sword, den där skiter vi. De där kanske måste ha, jag vet inte. Så. Jo, men den här. Från vägen. Pass på. Okej. Fanns ingen. Magical. What? Magic heter den bara. Magic. Där, map focus. Ljus. Hej. Kom igen. Ljus. Högerklick då. Ja, så var det. Då kan man nämligen papper bara. Paper. Har vi den? Paper. Där har vi. Frågan är. Vi gör så här istället. Vi tar med oss dem där. Jag kanske måste göra den i Twilight. Jag är inte helt säker på det. Förmodligen inte, men why chansa? Det känns som att det är dumt. We don't want to chance. Men hoppa ner då. Så. Sen gör vi inte så, vi gör så. Den i mitten. Runt i ring. Blank map. Vad händer då? I can see for miles. Nice. Oh nej. Jag trodde man skulle få se allt. Jag kommer behöva fler bitar. Åh nej, så är det. Perfekt. Nu kommer det. För då ser vi. Naga. Ja, jag vet inte vad vi ser där riktigt. Ärligt oss. Men om vi gör så här J. Ska vi flyga till den där ändå? Jag tror att det finns fler nedgångar nämligen. Så vi gör det.
Och så tittar vi på kartan samtidigt här. Får vi se om det dyker upp någonting. Ja, som sagt, jag skulle ha tagit med mig mer fjädrar och mer papper. För att den här kommer ju ta slut. Jag undrar vad de där vita små bergen är. Det får vi se. Vi kommer fram till den snart här. Här ska det finnas någonting. Ah, det är ett Hollow Hill. Okej. Okay. Så de vita är de bergen. Det är bra att veta. Var är skogen då? Där har vi någonting som vi inte vet vad det är för någonting. Är det som är... Ah, titta, här är skogen. Nej, det är inte alls skogen. What? Wait, what? Jo, här är skogen. För att om man inte har slagit elhydran så är det en sån här mörk, det är som en dimma. Man kan inte komma igenom. Out of range, ja det är klart. Vi ska hitåt någonstans. Jag tror att det här var fel sätt att göra det här på. Shit, vad det blev där. Jag tror det var lättare om vi hade åkt ovanpå och sen grävt oss ner när vi var framme. Vi ska ditåt. Försäkta. Här har vi något, va? Nej, det är ju svampar bara. Jo, vi är på rätt spår. Ho, är du farlig? Farlig var det. Han var farlig. Nej, nu har vi något. Coolt. Hur kommer det här? Det är en devil dog. Hemska grejer. Men varför... Nej. Det ska ju finnas en nedgång här någonstans. Vi tittar på kartan. Nej, det går ju fel. Här ska ut det hållet. Det är den här, va? Eller vänta nu. Där borta har vi någonting som ser annorlunda ut. Vi gör så här. Vi gör så. Okej, det tog en stund att hacka igenom det här. Jesus. Really? Ja, det går inte. Okej. Det var intressant. Då kollar vi kartan igen och då ska vi rakt uppåt. Vad säger du så där? Ska vi hacka sönder istället? Nej, jag ser det finns ingenting under. Här är bara någon dummy. Nej, jag vet inte alls jag skulle ha. Nej, okej. Går vi hitåt. Här har vi något. Är det inte så att jag måste vara på sidan? Här, titta. Här. Har vi... Titta, så där ja. Gör så här så att vi ser vart det är någonstans. Nu ska jag se. På med F7 här nu. Nej, F7. Så. Klart måste låta som en laser. Ah, här är den. Nice. Okej, okay. Stort som tusan. Men, vi ska ner här. Då tar man sin lilla trophy. Sätter man den på pedestalen. Så öppnas porten. Så tar man med sig på den här. För den vill man inte bli av med. Men okej. Okay. Jolo. Och där sprang jag. En liten fis. Är ni farliga? Hell yeah.
Wow, snabb du. Du svettas som en gris. Det här är så läskigt. Hopp, han trappar ner. Ska vi... Nej, vi tar utforskare över våningen först. Varför ser min karta så konstigt ut här? Ska det finnas någonting här? Ja, inte riktigt. Ja, han trappar till. Bestängsel. Okej. Okay. Det är svårt att veta om... Wow! Ysigt, får du leka med så här stora grejer? Hoppa, här går det mer. Holy crap, han träffade sin kompis. Wow, var du ifrån? Spännande. Det kan inte finnas så mycket loot. Här kanske, här måste finnas loot. Det är en kista. Nej, ingenting. Boring. Looting. Det finns väl aldrig loot på. Nej, nu har jag inga sådana kvar. Hur mycket... Jag har inte så mycket facklor, va? Nej, jag har bara en stack kvar. Får åka hämta mer sen. Så, så. Här, titta, loot! Vad får ni här grejer? Silly stuff. Nu har vi en trappa ner. Nu tar vi trappan ner. Inte riktigt vad det är vi är ute efter här. Dun, dun, dun. Okej, det här ser farligt ut. Står han där borta med någon svärd? Eller? Nej, han har en... Vad har han då? Goblin Knight. Lower Goblin Knight. Oj, nu kan han gick i två bitar. Det kan inte vara helt optimalt. Okej, okay, då måste jag göra så här. Så måste vi ta fram den där. Så öppnar vi den. Och så tar vi alla stenar. Armor shards. Wolf pelts. Darkwood. Sådana där konstiga grejer. Sådana där. Jag tror inte vi behöver Fury Blood längre. Okej, good. Och så checka dit. Så. Coolt. Går runt här, tänder upp lite. Ja, det är lite för tidigt upp och ner, va? Och så ska vi se om vi hittar mer. Hopp, här har vi någon. Shimmering mushroom. Och skiter vi också. Här har vi en trappa ner. Okej. Okay. Oh, loot. Steel leaf. Wafers. Poppy. Åh, lava. Otrevligt. Ja, okay. Säkert något livsfarligt som är där. Det går väl ner. Man ser jättemycket monster kan jag säga. Ja, i och för sig det var ett par stycken där uppe. Ja, titta. Kanske därför de är instängda. Det tackar vi för. Så. Vad var den bakom dörren? Ja, det är sådana där och massa konstiga grejer. Ja, kanske måste gå in där. Det verkar vara det enda stället, va? Men jag måste hämta mig facklor. Så vi gör det. Åh, nej. Glömde jag sätta en waypoint.
Men vi ska också göra en sak till. Det ska vara torches. Ska det inte alls. Vi ska ha coal. Och sen ska vi ha stick. Det var inte många sticks. Nej. Skit också. Nej. Behöver en till. Wood. Här fanns inte många sådana, eller? 32. Coal. 32 pinnar. Blop. Blop. Hur många har vi nu? Vi har... Kommer ju gå åt ganska fort. Men vi ska ha inte en bomb med oss. Vi ska ha en holy... Här är en grenade ska vi ha. Den där. Nej, det skulle vi inte. Jo, det skulle vi kanske. Nej, vad är det som fattas? Åh, water bucket. Ja, typiskt. Då ska vi se. Bucket har vi där. Har vi inte vatten här någonstans? Där har vi vatten, men det är bara en liten... Ursäkta? Kommer du ifrån? Då gör vi så här. Vad ska vi ha? Vi ska ha... Glowstone... Gunpowder och warts. Glowstone. Du, det var inte mycket. Redstone. Wart. And glass. Så springer vi bort hit. För här tror jag att vi har en... Sån där, ja. Då ska jag se. Så. Nej, så kunde man inte... Okej. Okay. Glowstone, redstone... kom inte ihåg. Redstone ska inte ens ha med. Det ska vara gunpowder. Vart. Och så ska vi ha... What? Where's my... There's my... vi ska ha gun. What? Har vi ingen gunpowder? Oh, klart det var 6000. Trodde du liksom. Gunpowder. Ska det vara sådär? Nej, tvärtom. Och sen ska det vara så. Ja, så vattnet. 5. Jaha, då måste man göra om. Nej, hur är det så för? Nej, där ska jag. Den kommer inte ihåg receptet då, nej. Så, och så ska vi ha... Nej, inte den där. Gunpowder, flurp powder och sånt där. Så. Vet ni vad vi gör? Vi gör så här. Har vi inte en, den här med vatten till exempel? Vad är det vi inte, vi skiter i den där. Och så tar vi en sneak. Så. Är den blank. Sätter vi den där. Och sen så gör vi så där. Och sen tar vi den där. Och så tar vi vatten. Glas. Sån. Wait, what? Sån. Nej. Oh. Glas. Så är. Så. Titta. 50 stycken. Vad som fattas? Det är glas som fattas. Glass. Tar vi en stack till. Fick vi 60 till. Coolt. Och sen ska vi ha nugget, TNT och Catalyst Glands. Och då ska vi se. Då är det... tog den där, eller? Så. Cool. Så går vi hit bort. Och då ska vi se. Kan vi då... Nej, just det. Vi måste göra TNT först. En stack TNT. Och så gör vi
Så, och då får vi... så, 56 heliga handgranater. Då behöver vi mer glands. Har jag inga sådana? Här. 33 stycken. Här. 4 stycken. Här. Hur många som helst. Nästan så det viktiga då gör så här. Vi tar offren där så får vi 64 till. Jag tror inte vi behöver fler. Vi kan offra järn och så får vi 64 till. Så, så är det. Så. Coolt. För de här handgranaterna har extremt sjukt hög skada. Så att de är suveräna. Så, så sätter vi dit den där. Och då får vi nästan en stack till. Och vad är det då som tog slut? TNT kanske? Okay, nu måste vi ta slut. Så. Nej, okej. Okay, glowing water. Oh, jag kanske inte behöver så många, men nu. Du nuggets är slut. Okej, okay, så. Bra, sluta med det nu. Lägger vi några där. Och så tar vi några här. Så. Skickar vi dem där, där. Och de. Så. Det blir bra. Coolers. Jag sticker tillbaka till grottan. Så ses vi där. Alldeles strax. Boop. Tillbaka. I ren förskräckelse så sprang jag på jättestora spindlar som det satt gubbar på. Tar de vägen? Där ja. Kolla. Där är det hemska varelser. Och de skjuter gift. Eller de gjorde i alla fall det förut. Nu verkar de inte göra det. Ja, ah, det var mycket farligt alldeles nyss. Men jag hittar inte tillbaka. Jag hittar inte... Jag vet inte var den här ingången är någonstans. Det borde verkligen vara. Så att jag får väl ta och... Här. Kanske. Tänder inte upp. Ja, här, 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 här. Bra, nu, nu fram. Nu ska vi se, här ska vi ner. Boom. Så ska vi hitta någon trappa ner. Här en trappa ner. Vi kanske inte behöver... hur mycket mana som helst vi kan använda på oss. Behöver F7. Försvinner när man byter dimension. För att det ska finnas grejer under det här. Ja, precis. Block. Vad skräp. Ja, det fanns inget mer. Jo, här. Upp. Så tar vi och tar den där. Skickar iväg de här grejerna. Behöver vi inte just nu. Så. Okej, då går vi upp igen. Då går vi upp igen. Borta har inte varit. Nej, kanske finns en balt. Någonting så häftigt som en trappa ner. En kista. Som bara innehåller shit. En shit-kista. Tjena. Här har vi ett träd. Okej. Okay. Betyder det då? Finns någonting under trädet? Negativt. Åh, oh, sån där är äcklig.
Jaha, jag tyckte jag hörde någonting här. Jäkla. Creepers. Ah. Komma här och komma. Det var det. Det var det. Okej, okay, jag var där. Ja, det fanns inget mer här. Finns det någon bakom här då? Nu. Coolt. Går upp här. Ska vi se, ska vi gå igenom det här konstiga rummet. Oh, en anvil. Coolt. Då har vi lyft sig in utav, så skiter vi. Jag för mig att vi gick igenom här. Så gick vi hit. Och så kom vi in i till sånt här rum. Ett anvil till. Okej. Okay. Så ner här. Finns det någonting bakom det här då? Ja, det gjorde det. Ska vi ha den där och den och den. Och vi skiter i det. Så går vi hit. Då fanns ett träd där. Och så fanns det någon trappa ner här. Jajamän. Och så var det lava och grejer. Här, och just det, så skulle vi in i det härliga rummet. Ja. Hej, vad är det för något konstigt? Shadow någonting. Det känns som att... Okej, okay, där var det läskigt istället. Titta, massa bara grejer. Nu gör vi så här. Broken spawner, helmet crab. Okej. Okay. Kan jag slänga upp den i spawnen hemma sen? Sådär. Men, avsnittet börjar bli superlångt. Power autosmält. Punch infinity. Så att vi får ta och fortsätta med det här i nästa avsnitt helt enkelt. För att det är jättemycket kvar av den här dungeon. Vi ska bara igenom här först. Kan vi ta bort den där? Nej, det kan vi inte. Då får vi ta slaktan här. Vilken fisk! Oj, sorry. Där. Tar vi igen den där först bara. Ja, kom igen, kom igen. Så. Och så den där. Då ska vi bara igenom här. För att se var vi är någonstans. Ja, små blåa grejer här som springer och svettas. Så. Mer blå grejer. Okej. Okay. Och så där spikklubbekille. Där, okej. Okay. Ja, där har vi en dörr till. Det var en trasig. Åh, sista. Jag kan inte sluta. Det går inte. Jag kan inte sluta. Jag måste. Det här såg ju spännande ut. Varför kommer jag till ett obsidian rum? Vad är meningen med det? Va? Vad är meningen med det här? Okej, det är så här. Får så mycket konstiga grejer. Så. Så att vi så här. Så tar vi... Vad tar vi vägen? Där uppe. Så. Drar vi igång den. Och så. Okej. Okay. Ja, då dog jag. Holy crap. Ja, jag har kommit till slutrummet. Carmite reacclimation. Okej.
Lite överraskad där, men... Gick det bra det? Problemet är bara att det ska stå en kista här. Mm. Sprängde jag den, tror jag. Aj, aj, aj. Det var inte bra alls. För att det ska vara en kista här med massa rustningar i. Som jag behöver för att kunna komma vidare. Set to the restless phantoms in the knight's tomb and the Carmite towers. Ah, okej. Okay. Touch the fiery red tears of the Urgast, allowing you to resist the snow forest. Ah, okej, okay, det gick bra då. Jag förmodar att man kunde hitta den här rustningen. Men så var det tydligen inte. Claim your title by placing... Okej, okay, det har jag gjort. Ah, okej, okay. Men då, okej, okay, jag förlorar bara själva skatten. Okej, okay, då får man vara lite försiktig med att slänga runt de där bomberna då. Eller buggade ur kanske när jag kom från fel håll. Eller? Det var jättemärkligt. Mm. Skumt. Det var ju helt instängt där i rummet. Det var bara rent tur att jag såg de här grejerna. Annars hade jag aldrig kommit hit. Ja, okej. Okay. Ja, så kan det gå. Då... Jaha, okej. Okay, okay. Då behöver vi inte fundera mer på det här. Då har vi liksom... Silverfish blood, det var lite coolt. Då har vi hittat det vi kom för. Så att nu drar vi uppåt. För att vi ska fiska uppåt. Eller? Hur långt under jorden är jag igen? Wow, shit, vad hungrig jag är. Jag kommer dö. Det går jäkligt fort ibland det här. Det är mina miner med den grejen förstås. Så, nu är jag uppe. Coolt. Då ska vi bara ta oss upp till slottet där uppe och slåss med Urgasten. Så att det blir ett äventyr för nästa avsnitt. Coolt! Vi ses då. Ha det bra. Tjena hej.